Laholms kommun finns det många olika typer av fornlämningar från alla olika tider. I den här filmserien så ska vi fokusera på Hasslövs socken som ligger här vid foten av Hallandsåsens nordsluttning i den södra delarna av Laholms kommun. Nu befinner vi oss cirka 3 kilometer väster om Lugna Rohögen. Här, mitt ute i en hage, ligger Lassahusstenen. Ett stort flyttblock fullt av spännande hällristningar ifrån bronsåldern. Lassahusstenen ligger i naturreservatet Osbäcks bokskogar och är endast en av många spännande fornlämningar i området. Hällristningar är en arkeologisk term som syftar på de avbildningar och symboler som man ofta kan hitta på stora stenar, på klipphällar eller på berghällar. För att skapa de här hällristningarna så har man använt olika knackstenar för att slipa eller hugga in de olika avbildningarna på berget eller på stenen. Hällristningarna kan ha många olika motiv och man kan hitta hällristningar på många olika platser i hela världen. Hällristningarna som man kan hitta här uppe i Norden är oftast gjorda under bronsåldern. Forskarna brukar dela in hällristningarna i 2 olika grupper beroende på kulturella och geografiska regioner. I södra och mellersta Sverige och Skandinavien så brukar man hitta så kallade jordbruksristningar. De här avbildar till exempel boskapsdjur. I norra Sverige och Skandinavien så brukar man istället hitta så kallade jägarristningar. De här brukar avbilda vilda djur istället, till exempel älg, björn och ren. Avbildningar av skepp och människor finns representerade i båda kategorier. På Lassahusstenen så finns det bland annat en ringfigur, 3 fotsulor, 41 rännor och 234 stycken skålgropar. Skålgropar är Hallands vanligaste hällristning och de ser ut som runda urgröpningar i stenen eller i berghällen. De kanske mest fascinerande hällristningarna som finns här på Lassahusstenen är kanske de här 2 skeppsristningarna som finns avbildade på stenblocket. Den här skeppsristningen är av så kallad dubbellinjetyp, vilket betyder att man har använt 2 streck på det här sättet för att avbilda skeppet. Det här skeppet på Lassahusstenen har även något som kallas för bemanningsstreck, vilket är de här lodräta strecken som ni kan se här som sticker upp ur skeppet. Som sagt, de kallas för bemanningsstreck och de representerar de personer som åkte med skeppet. På Lassahusstenens skeppsristning så finns det 6 olika bemanningsstreck där ett av de här har tolkats vara en lurblåsare. Det andra skeppet hittades så sent som 2018 och är av så kallat enkellinjetyp, vilket betyder att man har använt 1 streck för att representera skeppet. Hällristningarnas användningsområden och symbolik är något som har diskuterats länge av både arkeologer och forskare. Förmodligen har hällristningarna använts i olika religiösa ritualer och därför ger de oss unika inblickar i bronsålderns samhälle.